Försöker Handelshögskolan bli sexig? Hisspitcha mig, i vd-posten på SVT. Och sen ska vi prata bostadspolitik. Är svenska journalister förblindade av sitt eget ränteberoende? Det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon. Economics, pop culture, finance. Rica. Ja, välkomna till programmet där vi gräver guld i ekonomins sandlåda med kulturens spadar. Och, eh, mina grävare sitter här bredvid. Det är Fredrik Strage, Agri Ismail och Åsa Lindeborg. Välkomna. Tack. Välkomna också till er som tittar. Jag tänker att vi eh, kastar oss direkt in på dagens första ämne. I veckan så skrev DN om Handelshögskolans forskningscentrum som heter Center for Wellbeing, Welfare and Happiness som startades för ett år sedan. Målet med det här, det här forskningsprojektet är att Handelsstudenterna de ska utbildas i välmående med fokus på lycka. Och vi har ju tidigare här i Mammons rik närmare bestämt avsnitt åtta. Titta gärna på det. ni som inte har gjort det. ...så har vi rapporterat om Handelshögskolans bokklubb. Det snackas mycket om handels och kulturen just nu. Lars Strandegård, som är rektor, han hade ett, ett sommarprat som inte lämnade ett öga torrt. Man upprättar litteraturkanoner och bjuder in konstnärer att utsmycka föreläsningssalar. Jag undrar, varför gör Handels det här nu? Agri, har du någon idé om varför? Jag, jag tror att Det är två olika saker, med, med wellness-delen och kulturdelen. Jag tror Kulturdelen är ett sätt att få Handels att vara kompetitiv gentemot Storbritannien, Frankrike, Tyskland. Det är på Au och i London School of Economics så läser man. Böcker. Ett sätt att attrahera studenter? Ja, och att, att de som går den utbildningen kommer ut som typ rundade människor. Jag var på en um, intervju på en finansbank i London. Jag fick inte det jobbet, men jag väntade i um, väntrummet och läste London Review of Books. Och sen blev jag kallad in, och när jag fick nobben så sa han till mig uh, att det som var väldigt bra med mig var att när jag satt där i satt så läste jag inte Financial Times som alla andra utan jag ville visa mig som någonting annat. Och läste. Jag hade ju ingen tanke på att jag hade ju bara det i väskan. Liksom. Det var inte bara en pås, från din sida? Nej. det var ju inte det. var inte jag tänker Sitter man på en svensk investmentbank och läser glänta, eller och bild eller 20-tal... Liksom, får det någon sorts effekt? Jag tror inte det. Och Det är kanske det man måste, liksom, man vill ändra. Men wellness-grejen är tror jag, lite annorlunda. Fredrik, har du någon spaning? Varför går folk? på Handels? Jo, men de vill tjäna pengar. Och Varför vill folk tjäna pengar? Jo, för man blir lycklig av pengar. Ja. Men jag läste en undersökning på universitetet i Princeton 2010 där de hade undersökt det här noga och kommit fram till att man blir bara lycklig av pengar upp till en viss gräns. Ungefär 70 000 kronor i månaden. Mm. Efter det så gör pengar varken för, för från eller till. Så många Handelsstudenter som sen blir rika kommer ju också, bli också väldigt besvikna när de inser att de inte har nått Lycka. Och Du kanske måste undervisas i att det finns andra vägar till lycka. Exempelvis att läsa Tove Jansson eller Kerstin Ekman för att nämna två författare som var med på läslistan till den här bokklubben. Mm. Har, de har ju redan ett mindfulness-projekt varje måndag. Det mm. är på deras hemsida. Mindful Monday. Då, och det är varje måndag klockan 12.40–13.00. till 13. Genom handled meditation är det här den perfekta pausen från dina studier och en chans att slappna av och stressa ner. Ingen tidigare erfarenhet behövs, det är bara att dyka upp. Ja. Hinner man bli mindful på bara 20 minuter? Det känns lite stressigt. Bra fråga. Slappna av nu! Liksom. Ni har 20 minuter på er. Slappna av. Så, vad tror du Tror du att Handelsstudenterna bli lyckligare med lite humaniora? I utbildningen? Jag vet inte, men för att svara på din första fråga, varför gör de det här? Jag tror att Det har att göra med handelshögskolans rektor Lars Han genuint på riktigt, beskälad av humaniora. Och vi är så ovana med det i Sverige. för Det är boskillnad mellan pengar och kultur. Men Han har en motsvarighet i norska oljefondens chef, Nikolaj Tangen- som är en av Norges absolut främsta konstkännare. Det finns ju faktiskt människor som förstår både pengar och kultur. Och Vi som är i kulturbranschen vi blir lite provocerade av det här. Tror jag, för att... Och smickrade- ja det är kanske så mycket, men framför allt lite provocerade. Tror jag, för att, eh, okej, vi är fattiga vi är missförstådda, ingen vill ha oss eh, men titta på de där själlösa, primitiva <laughs> människorna som inte kan bidra med någonting av värde. Och så tycker vi liksom plötsligt... Okay, de ska bli rika. De ska visst bli lyckliga också, och de ska dessutom kunna föra sig i ett samtal om kultur. Det det är klart att det här provocerar. Men provocerar. Ska då Författarfonden spara med att liksom lära författare om avansa och hur man investerar, så att vi kan komma upp med liksom, <laughs> ekonomiskt kapital? Just det skulle behövas. kan man tycka. Eller så bara vi som oss att de är olyckliga. För mindfulness för folk på Handels... Jag har alltid föreställt mig. Jag handlar om typ golf och crystal meth och lösaktigt sex. Inte att man ska finna frid. Mm. Men jag, tror, jag, alltså jag tycker att Handelshögskolan är, har varit en ganska dubiös verksamhet. länge. Men det här är ju det bästa som har hänt med den här nya rektorn som verkligen går in och försöker ge en helt annan approach och lyfta det här till, till något något på en internationell nivå som du säger. Så jag säger bara grattis. Men är det inte också ett sätt att eh, på något sätt försöka göra både handels och handelsstudenterna lite lite sexigare? Att man just kan posera med en eh, review of books. Mm. Uh, ja, men jag, jag, jag tror det. Det är ju det. Blir man sexigare av man Gud ja. Jag vill ju hävda det. Men att det... Libris körde ju den där, de hänvisade ju till en studie de har gjort när de gjorde sin PR-kampanj över sommaren att Boken var liksom sommarens sexiga accessoar. Uh, det, det spelar in i det, jag tror verkligen det. För att om, om allting är yta och liksom skärm så blir kulturens mjuka värden mer attraktiva. Mm. Men det här, ja, absolut. Men jag skulle också säga att det här lite grann avspeglar kulturvärldens status i den meningen att det är inte är ett berg som man måste liksom klättra över. utan Det är mycket lättare att ta till sig det, här nu, därför att vi är inte lika snoviga som förut. Men är det lätt för studenterna? Det är ju ständiga rapporter från lärare och föreläsare på universitetsutbildningar som säger att nybakade studenter är i princip analfabeter. Mm. Kan de läsa de här böckerna? Eller får de gå en enklare väg till mindfulness? Jag tänkte på det med dig Jonas, för du, just nu praktiserar du kanske den enklaste vägen till mindfulness, för du är, är barfota. Ja, jag vet. och jag skäms lite för det. Nej, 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 jag gillar det för du känns lite som en sektledare. Du har den här avspända Mikael dahlén över dig idag. Ja, Eller Ernst viben vajben Jag må vara borgerlig, men jag är inte så borgerlig så att jag går omkring i randsydda engelska herrskor inomhus, speciellt inte när det är 26 grader. utanför. Du har ganska solbrända fötter också. Du Har nu, bara, <laughs> barfota. du haft alltså ett barfotasommarlov? Uh, enough about my feet. Jag tänker också att det här, det här med att liksom en mjuk vetenskap flyttar in till handels där man anser sig hålla på med liksom hård, numerär vetenskap. Kommer det här leda till någon slags obalans eller konfliktytor? Vad Nej, det men alltså jag, jag hävdar ju bestämt att ekonomi är hur man gör. Mm -hmm. Och Genom ekonomins historia och hur det har studerats... Det det man har kollat på historiska skeenden och hur det har gått. när man har haft olika. Att vi mer och mer vill se det som en vetenskap är ju skälet till att så mycket går åt helvete så ofta. För att det, det är bara inte det. Det är, det är nära Eh, sociologi, absolut. Det är nära historia, absolut. Det är nära psykologi, absolut. Men det är inte en hård vetenskap. Men Det är jätteintressant det du säger. för att eh, alltså pengar och kultur, hur vi, vår, syn på, vår syn på pengar har ju väldigt mycket att göra med vilken kultur vi kommer ifrån. Alltså syn på ränta, till exempel. Mm. Men om man tar... Italien, där den som lurar staten på stålar där, den, den anses ju inte ful, utan smart. Mm. Det är Därför man kunde beundra Berlusconi. Om man tittar nu på Kina också där liksom lyxkonsumtionen har rasat med 30 väldigt snabbt. Så säger man att det här vulgära som vi ägnat oss åt de senaste åren, det är väldigt okinesiskt. Vi mm. är egentligen modesta, försiktiga. och så säger man Ungefär som i Sverige så som svenskarna var fram till 80. För Då var det ju fult att låna pengar. till konsumtionen mm. Man kanske inte ens fick. Mm. Och Sen skulle man visa att man är rik. Och Nu med den här globaliseringen så kan alla imitera varandra, så förändras de här kulturerna och synen på, på pengar. Men, men absolut, att det sitter rotat... väldigt Men del. tror du att pendeln, är penden på väg att svänga i vår syn? Är det liksom, om det nu har varit eh, sexigt eller liksom, eh, ansetts modernt att liksom överkonsumera lite, mm. är det, vart svänger penden? Är det nu sexigt och modernt att liksom ha koll på, på sin ekonomi? Nej, på sin... Det tror jag. Det tror du? Ja, no, det, jag det är. Ja, så att jag går ut och äter medlemmar med en med tjej och bara Älskling, jag tycker att vi delar på notan nu. Mm. hon bara, åh, ta mig på bordet nu. Det kommer inte att hända. Åsa, du har, du har en annan åsikt. Jag tror, jag tror man... delade, delade krognota är attraktivt. Uh, ja, jag tycker det, men jag tycker också om att bjuda. Ska jag säga. Men det är sexigt att välja någon som man vet har kontroll på sin ekonomi för ett, under ett längre perspektiv. Är det, här det, nytt? Är, det är ju det. Och jag tror att Det sexiga framför allt ligger i att man ska visa att, att man minst, kan nöja sig med det lilla. Det är, då visar man att man är en intellektuell person nämligen tror jag för det är bräckiga antingen intellektuell för det, är, det vore ju mindre sexigt om, din, om du i slutet på varje månad frågar en tjej ja, men du kan du låna mig 5000 jag lovar att du får tillbaka det det är ju mindre sexigt att... tjejer går igång Just på det, det. så slashasar som um... Men till en viss ålder. När man passerat 25 kanske inte inte lika kul. längre. Och Gud, vad de inte har en chans ja. hos <laughs> mig! Sex och politik är ett ständigt återkommande tema här. i Riken. Vi ska kasta oss vidare. Mamman's Sveriges Television, Sveriges största mediebolag, söker en ny vd. Eh, jakten på ersättare till eh, Hanna Stjärne pågår för fullt. Och Branschpressen den surrar av rykten. I Mammons rike är vi konstruktiva och vi är generösa. Eh, tuppen, jag pekar med hela handen och eh, ger mina panelhönor i uppdrag att hisspitcha varsin kandidat till jobbet. Och Jag tänker att jag börjar med att peka med hela handen mot dig, Fredrik Strage. Vad har du för kandidat? Förlåt, du, du sa tuppen ja förut. Det betyder att man paxar något, eller Jag vet! Och, ja. och jag tänkte att det här var en liten rolig ordlek. Jag eh... Så du använde ett uttryck fel igen. Jag vet! Jag pratade om förut, <laughs> Men jag... den här gången var det medvetet. <laughs> Men just... med, jag skulle reagera. <laughs> Exakt! Bra! Ja, för det var som att jag paxar att det är ja först. Jag trodde ja. att du skulle föreslå nåt. Det var en ordlek. Tuppen jag, när man egentligen ska säga tuppen ja. Ah, okej. Okay, okay. ah. mm. yeah. Det kanske gick vissa tittare förbi. Ja. <laughs> ibland säger jag fel, ibland leker jag med ord. Vad är det för kandidat? Det är bara kvinnor som haft den här tjänsten sedan år 2000. Jag ja. Det är dags att en man får en chans. Killar mm. kan. Ja. Så jag lägger mina slantar på en person som jag ansåg borde ha blivit kulturminister mm – -hmm. Håkan Juholt. Numera Sveriges ambassadör i Sydafrika. Mm. Fin tjänst, men det har hänt grejer i Sydafrika. Jag vet inte om har hört om det. Det är rätt läskigt. Det är ett djur som har börjat attackera människor. Mm -hmm. Sälar. Rabiessmittade sälar attackerar folk i Sydafrika. Jag kan mig att föreställa Håkan Juholt är lite nervös över det här. Så Han kan tänka sig att flytta hem och bli vd okay. för SVT. Håkan Juholt, eh, en, en het potatis, som Jan Killing brukar säga. Eh, Agri, har du någon kandidat? Ja, men jag har det. Jag, jag, jag tänker lite som du. det. Det är dags att tänka lite utanför boxen. Vi har haft lite. Det stora problemet med, med SVT är ju hela rörelsen. att Vi ska liksom skära ner så mycket som möjligt. och eh, Det är vänsterextremistisk propaganda, bla, bla, bla. Så Vi behöver någon i den positionen som... Att, att vara emot SVT är att vara emot den här personen. och var liksom det mest folkskära vi har. Och jag tänker på Bolibompadraken, mm -hmm. som kan vara vd för SVT. För att Om man nu säger att SVT är skit och vi ska lägga ner, så pratar man egentligen med och Det finns ingen som, som skulle kunna säga det till, till Draken. Var, var står politiskt? Jag ingen aning politiskt? Det, det är det som är lyxen i det hela. Jag råkar då känna Bolibompadraken. Det gör det. Hon är, det är, en oh, hon är en kvinna. Hon heter Cecilia Olin Och Hon är en fantastisk person. Och Dockskådespelare. Jag vet inte riktigt. Jag har inte så koll på hennes cv om hon är liksom en bra företagsledare. Men okej, okay. Bolibompadraken. Åsa eh, Lindeborg, kan du dra upp seriösitetsgraden? Jag tänker innanför boxen. Här. Jag tänker, mm. vad, vad är public service för någonting? Det är en verksamhet med eh, otroligt höga tankar om sig själv. alltså Väldigt väldigt hög sansföring och de tycker om att lajva monopol. Mm. och Då tänker jag att då finns det ju bara en, och det är ju Peter Holodarski. Uh, ah, dn chefredaktör. Ja, chefredaktör. Han är snart allting. Mm. Uh, jag vet inte om ni hängt med på det, men under veckan som gick här så slog ju man bort en vägg mellan Expressen och Dagens Nyheter. Så att De här två konkurrerande mediehusen... Nu ska alltså Expressen rapportera upp till Peter Bolodarski. Han är också chef över Bonniers alla lokaltidningar, som verkligen har monopol. Så jag skulle nog säga... Och han verkar på ganska dåligt humör. Också nu. Han kanske behöver byta. Han kanske är ja, rätt grälsjuk, så jag tänker han kanske skulle behöva ha lite luft byta. Men Nästan alla klagar ju på att Sveriges, eller SVT är för vänstervridet. Den som troligen får jobbet lär vara en högerprofil. Mm. Det kanske går till Alice Teodorescu Måwe. No, det är dags att ja, för var... igen för henne. Faktiskt. Eller mer, mer extremt, förslag. Henrik Jönsson. Ja, ibland är det korsfäst av sina följare. Man... Men, men för Det här ledde vidare till min nästa fråga. Vem tror ni egentligen får jobbet? Åsa. Jag tror och jag hoppas att Ann Lagercrantz får jobbet. Hon är en otroligt samvetsgrann publicist, en bra chef och en duktig organisatör, vet är de, jag, från är... de som jobbar där inne i huset. så så. jag säger så. Ann Lagerkans, ännu en tv-chef med efternamnet Lagerkans. Har ni några spaningar? Vem tror ni det blir? Ut... Jag, skulle, jag skulle inte sätta pengar mot det. där. Nej, Inte jag heller. Nej. Rika. Men är det så viktigt att den lilla arten finns? Är det viktigt att den lilla människa som du är finns? Det är min motfråga. I så fall. Keep watching the kingdom of mammon, keep watching the kingdom of mammon. Erik Thedéen sänker räntan, Riksbanken justerar räntebanan, den öppnar för fler räntesänkningar. Så hög blir räntan vid årets slut. Nu sänker Swedbank sina bolån. Det är mycket snack om räntan. Glada nyheter dessa tider för många. Men DNs fruktade tv kronikör Johan Kronerman, han menar att den här rapporteringen är orimlig. Va, vad säger ni? Pratar vi för mycket räntor i, i, i svensk media? Åsa, vad säger du? Hey, ja, vi pratar väldigt mycket räntor. Ja. Alltså, otroligt mycket. Orimligt mycket. Orimligt mycket. Jag håller med. Johan mm. där. Agir, håller du med? också? Uh, tyvärr. Ja, Tyvärr. Fredrik, vad säger du? Jag läser hela tiden om unga människor som skuldsätter sig som inte ens vet vad ränta är för någonting. Så frågan är, pratar vi tillräckligt mycket <laughs> om räntor? Vi kanske pratar mycket om det men på fel sätt. Ja, men just om bolåneräntor snarare än typ om pengar. Mm. Alltså, det finns ju någonting som är värdefullt i diskussionen men det handlar ju bara om så här mycket kan du vilja äga eller liksom spara per månad. Mm. Och det berör ju inte hela befolkningen. Men väldigt stor del av befolkningen, eller hur, hur många har bostadslån? Kul att du säger det, för vi ska titta på lite grafik eh, som illustrerar detta, hur svenskarna bor. Det är två bilder där, en från 1993 och en från 2023. Och Det är ju fortfarande nästan en tredjedel av, av de svenska hushållen som bor i hyresrätt. Ändå så pratar vi så mycket om räntor som om alla vore högt belånade. Andelen som, som bor i villa eller radhusen är fortfarande på ungefär 40 procent. Ja, 30 det är ungefär så många av oss som verkligen, verkligen, verkligen inte bryr oss om sport. Ja. Men då är det det enda man pratar om. I veckor, månader under året. Men jag måste... Det står ut med det. Ja. Jag blev lite förvånad över den där siffran. Jag trodde att antalet bostadsrätter hade ökat eh, drastiskt. Men jag tänker så här, den här siffran är väl ändå över hela landet. Ja. Det intressanta är vad som har hänt i Stockholm och framförallt vad som har hänt i alltså, journalistkåren i Stockholm... Hälften av alla i Sverige, ja, hälften av alla journalister i Sverige bor faktiskt på Södermalm. Och där har ju hyresrätterna förvandlats till bostadsrätter. Så journalistkåren är ju kraftigt överbelånad. Jag är en av dem. Så Kroneman har helt rätt. Verkligen. Det här är ett Stockholmsfenomen. Och det är ett journalistfenomen. Ja, egenintresset ljuger aldrig. för att citera All, Alla journalister bor inte på Södermalm. Många bor på, Kung... på Kungsbacka men... och många bor inte ens i innerstan. Nej. Det finns en värld utanför Tuddarna och där bor vi oerhört fattiga människor. De enda personerna jag känner som har av politiska och etiska skäl tackat nej till att ombilda sina hyresrätter till bostadsrätter är journalister. Mm. Det är den, de andra och nu känner jag mest journalister ändå. Men, men, men just, just det beslutet att nej, jag vill inte vara med och tjäna pengar på ja. det här, jag tycker det är fel. Ja. Där vet jag där, flera journalister som har faktiskt sagt har faktiskt... nej. Inte för att de inte har råd, utan för att de tycker att det är fel. Mm. Så jag tror inte att alla journalister är de här girigbukarna som Johan man framställer dem som? Eller att de är det, besatta av, av, av pengar? Jag uppfattar inte Kronmans att han menar att journalister är girigbebrukare. Det är inte det. Utan bara att man är oroad för sin privatekonomi. Mm. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte har varit det under den här tiden när, när inflationen har varit. Det är något annat än att vara girig. Det angår liksom, Hur människor. Det här, den här jag tänker på det här med ränterapporteringen. Den är väl också ett uttryck för, för något annat? Att det, det, det finns en liksom ekonomisering av samhället. Att vi, vi, vi pratar mer ekonomi idag. Jag tänker att Räntan är väl ett, det är ett uttryck för Liksom hur, hur det går för svensk eh, ekonomi i stort? Det är inte det, eller handlar det bara om, om, om liksom journalisternas boendeformer? Nej, men när, det, när saker och ting suger ekonomiskt så pratar man ju mycket om det. När det går bra så gör man inte det. När räntan låg på, var nu låg på ett, noll så var det inte så att det stod i tidningarna varje dag. Då pratar man mer om att börsen slog nya rekord. Ja, men jag tänker ändå alltså för 30 år sen det är väl då man började introducera börsnyheter på ekonominyheter på radion och sånt där. Det fanns ju inte när jag var barn. Utan vi blir hela tiden matas med hur marknaden reagerar på vissa politiska beslut eller händelser. Och vad mm. vi lär oss är att det är marknaden som bestämmer. Så på sätt och vis är det pedagogiskt men det är ju också en, en indoktrinering i att tänka. Ekonomi, eller alltså det det. tänka på pengar hela tiden. Och roa sig. En religion, sig. En, en ja, religion, en religion då, då marknaden blir ett, ett väsen som man ska blidka. Just det. Men Hur mycket lån har du på den här då? Uh, det de, de, de kan jag inte kommentera. Eller vi tar det i ett annat uh, avsnitt. Jag har, jag har höga lån på den här. Jag har höga lån. Och, och, och Du har och, sålt din själ till satan för att... Absolut. Lägenheten förvaltas av en bank i, i, i princip. Men är vi oroliga, eller är ni oroliga, för svenskarnas höga belåning? Eh, är vi liksom eh, i högre utsträckning som folk ett ränteberoende folk? Hur högt blånade är vi egentligen? Ja, Kul att fråga, för att jag har tagit fram grafik som vi ska få in i bild här på, på detta. Men Du är som Televinken! Så. <hör> <hör> så är jag inte som Televinken. Du är Ja, Då är jag, <hör> ja, jag, jag är menar med är och Televinken! Titta här nu istället. Snacka om härskartexter Men Det är bra, Fredrik, att du driver det här. Vi, vi är alltså det sjunde mest privatbelånade folket i världen. Något som slog mig över den här listan det är att dels Norge ligger så oerhört högt upp. Mm. I förhållande, alltså man är belånad i förhållande till sin disponibla inkomst men också att USA, alltså amerikanerna, hamnade så lågt ner på listan. Eh, blev ni förvånade av, av, av denna sjunde plats? Uh, Ja, alltså det är, det är ju tämligen högt ändå. Jag tänker också på att Om man kollar på skuld per capita, då mm. ligger vi i typ trea efter Luxemburg och Danmark. Så Det är ju samma länder som ligger där i topp. Uh, så det är ju att vara väldigt högt belånad. Jag tänker att fastigheter och fastighetspris är väldigt svårt att komma omkring. Alltså det, i, I städer, om vi pratar främst liksom stora städer, så är de ju väldigt, väldigt höga och vi har en tämligen låg um, lön i Sverige, jämförelsevis. Så det måste man ju täcka upp med lån, ja. för att bostäderna kostar det de kostar. Uh, så Då hamnar vi här. Jag tror att jag, det är ju... En, de år vi har haft, som har varit som de har varit när räntan har gått upp många procent. Alltså det har ju slagit hårt mot väldigt, väldigt många människor som utlovades i princip att låga räntor, låg inflation i all evighet. Det här bekräftar det Göran Persson sa. Den som är satt i skuld är inte fri. Nej, Nej och så är det. Uh, för, jag, jag kommer inte ihåg. Uh, jag jag må gammal, men inte så gammal. Så jag kommer S, ihåg, jag. Uh, jo, det har framgått. Men uh, för 30 år sen, när vi uh, genomlevde en finanskris då pratade vi väldigt mycket räntor också. Särskilt mm. uh, när den låg på 500 procent. Ja, det, uh, var det, var, det, det, det var en ganska hög ränta. Men en vanlig hushållsränta kunde ligga på 12 procent. så det var ju högt. Uh. Shop och Bing, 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 Vi har kommit fram, som brukligt är, till den punkt då vi köper och säljer på den fria kulturmarknaden. Jag tänker att vi börjar med Agri. Har du någon köp eller säljorder? Mm. Denna vecka? Jag tänker att vi köper förkortad arbetstid. Jaha. Mm. Det är dags. Men sen 73... Den ena marxisten kramar om den andra ja. marxisten. Nej, men sen 73 så har inte vi rört. Det har varit 40 timmars veckan. Eh, produktiviteten sen 93 har ökat. Alltså, krona liksom för arbetad hur mycket man tjänar in inom näringslivet har mera fördubblats. Eh, så om vi är så mycket mer produktiva, varför måste vi jobba lika länge? Jag. jag läste i det om att det, finns, det innebär stora risker för välfärden. Mm. Det kommer att vara väldigt många pensionärer snart. Och Det behövs fler som arbetar och fler som arbetar längre tid. Fast det, det betyder också att... Ett, ett sånt system gör ju så som fransoserna tänkte. Sen vet jag inte om det faktiskt blev så. Det har inte gått käpprakt åt helvete. Men att, att skära ner betyder att fler kan komma in och liksom jobba inom samma yrke. Så jag tror inte det nödvändigtvis betyder att hela Sverige jobbar mindre. Framförallt allt är det en fördelningspolitisk reform. Hur då? Ja, men de som äger och tjänar mest får ju betala för det här. Ja. Så, jag håller med dig här. Fredrik, för oss som är filansande egenföretagare, kommer vi omfattas av det här? Kommer du gå ner i arbetstid om det liksom skulle införas? Vad säger din studie? En vacker dag kanske också. Går omkring barfota med lägenhet. Och bara mindfullar och är sinnlig. Som, som jag kanske når den här mer avspända attityden. Du kanske har inget med någon som har gått ansökskola. Det här är distansarbete för mig. Ja, eller hur? Mm. Det här är livsnjutande. Uh, ja, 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 vi går vidare med, med köp och, och, och säljer re rekommendationer uh, Fredrik? Oh, jag säljer dynamisk prissättning av konsertbiljetter. Ja. Det tycker jag är ett otyg. Förklara mm. så, vad det är. För dynamisk prissättning av konsertbiljetter innebär att om många går in samtidigt på en sajt för att köpa konsertbiljetter då tjänar algoritmerna av det och höjer priset. Mm. Det här inträffade förra veckan när biljetterna till Oasis återföreningsturné släpptes. Många gick in på Ticketmaster's sajt i England och plötsligt så skulle, kostade biljetterna som skulle ha kostat 148 pund, plötsligt 355 pund. Alltså ungefär 4 790 kronor för en konservbiljett. Det är nästan lika mycket som en äh, inträde på en fotbollsmatch i Premier League. Det är <laughs> extremt mycket. <laughs> uh, och, uh, visst, man kan försvara fri prissättning, tillgång, efterfrågan, att det styr så. Men det här, här hände när folk hade stått i kö i timmar. Då släpps de in i ett speciellt rum på Ticketmasters sajt och då höjs priset. De har 30 sekunder på sekunder på att bestämma hur mm. de ska göra. Och I den situationen så kanske du tänker att ah, jag köper i alla fall. Och så har du betalat jätte, jättemycket pengar för en konsertbiljett. Kan man göra så i Sverige förresten? Det, jag, jag, här har det inte satts i system på samma sätt i Sverige. Och, och Det är jag väldigt tacksam över. Live Nation, som är en del av Ticketmaster verkar inse att det här kanske inte bara är bra. Man mm. kanske ska tänka långsiktigt. Vilka har råd att gå på konsert nu? Vilka ska lära sig att gå på konsert? Hur ska vi överleva om 10-20 år? Det är i alla fall med en förhoppning att de har, de har tänkt så. Sen har vi biljetterna nu till e stadion. Han spelat där i oktober. tror jag. De Delar av läktaren har, har varit um, dynamiskt prissatta platser. Mm. Mm -hmm. Men här, Jag tänker också i Sverige... Det förstod man ju med den här swift dadis debatten vad löjlig den var. Men att i Sverige så går man ju generationer ihop på konserter. Mm. Det tror jag inte man gör så mycket på... I Storbritannien i alla fall. Men nej, det är Sen också det här med Oasis som hyllats då som det, det sista stora brittiska arbetarklassbandet. Hur många av den brittiska arbetarklassen har råd att gå och se dem? Mm. Ingen skulle jag tro. Nä. Så det är ju deppigt. Mm. Och Liam Gallagher har själv hånat sin storebror för att ha tagit för bra betalt under sin USA-turné med sådana här dynamiska priser. Han sa att han skulle, skulle aldrig betala några pengar alls för att se <håll> hela tiden. Men, men, men det, här, det här är ju allvarligare. Att deras arbetarklassimage, eller deras, urs deras ursprung, raderas lite av den här grejen. Mm. Mm. Ett hot, tycker Fredrik Strage. Åsa, köp eller sälj? Nej, men jag köper eh, svensk krogkultur. Eller alltså, vi har ett väldigt bra kök i Sverige. Ja. Eh, och framförallt i Stockholm. Och det är, märker man om man åker utomlands. Det är otroligt bra standard i, i Sverige. Vi har väldigt bildade kockar. Vi är noga med råvaror Vi är nyfikna på alla influenser. Och har hög konkurrens. Så, väldigt hög konkurrens. Så jag, skulle, jag skulle verkligen vilja rosa svenska, svenska köket. Jaha, härligt. Två köp och en sälj från Mammonspanelen. Tack för att ni kom hit till mitt eh, enkla kök på Södermalm i Stockholm. Nästa vecka då är vi tillbaka i förhoppningsvis vår nya, fina studio. Då slipper vi det här, eh, den här proletära inramningen. Eh, se oss igen då. Tack för den här veckan. Eller vinken. Um, this is the end, and we will be back. The kingdom armor of Mammon.